Klockan är 00:45 den 27 september. You know what that means? It's my birthday! Yo, what's up and welcome back to another video. Idag så tänkte jag göra en New York haul. Jag var i New York för 2 veckor sedan på Rihannas Fenty launch. That was crazy. Men det är en helt annan historia, så jag tänkte att jag skulle visa er vad jag har köpt. Men it is my birthday och jag har fått ett paket i min postbox och det står får endast öppnas det första du gör den 27 september. Med tanke på att klockan är efter 12 så tänker jag öppna det här i den här videon. Och det här paketet är från Alva. All kärlek i världen. Highlight Squad. Om du känner dig ledsen eller något känns tungt, kolla på det halsbandet så tänker jag att vi alltid finns där för dig. Tillsammans och för alltid. Sluta! Men hur fina är ni? Det är ett evighetstecken. För alltid. Alltså hörni. Det här är för gulligt. Jag ska ta på mig det på en gång. Tillsammans och för alltid. Vad är det här för något då? Jag kan inte läsa det här nu för jag kommer börja grina. Jag är så blödig så jag kan verkligen inte läsa det här nu. Tack så sjukt mycket. Jag ska läsa det här så fort jag har slutat filma. Kunde jag ha börjat min födelsedag på ett bättre sätt? Tack så jättemycket, jag älskar dig så mycket. Ah okej, okay. don't cry. Vi kan börja med Forever 21. Jag köpte en vit t-shirt. Jag har faktiskt haft på mig den här en gång och den är jättefin för den markerar midjan på ett fint sätt. Men den är väldigt kort i modellen. Så den går liksom upp i magen. Går upp i, men ni förstår vad jag menar, den... Jag skulle nog ha tagit den här i en större storlek så att den var lite lösare för den är väldigt, väldigt tight. Men den är fin, I like it. Jag har egentligen köpt ganska tråkiga grejer på Forever 21. Jag har köpt leggings. Jag har leggings all the time hemma. Jag har leggings på mig nu. Så jag köpte ett par svarta leggings och ett par grå leggings för de var cheap. De kostade $4. What? Köpte också lite baslinnen. Ett svart och ett beige, mörkbeige. Också bara för att ha hemma, för att jag är den mest chilliga människan. När jag är hemma, I wear sweats. Jag orkar aldrig klä upp mig hemma. Köpte också en sån här myströja. Som jag kan ha till leggings och bara chill the fuck out i soffan. Äta glass och kolla på Empire. Perfect. Här ligger ett lim också. Köpte ett duolim. Det har jag inte köpt på Forever 21. Men det här är mitt favoritlim. Så jag köpte det. Tofsar. Varför försvinner tofsar jämt och ständigt? Jag köpte i alla fall ett shit ton. Do I like camo? Jag köpte en t-shirt i... Vad heter det här tyget? Sammet? Nej, jo. Velour. Jag vet inte, jag tror att det är sammet. Ish. Sånt här tyg i alla fall. Jag tyckte att det var nice. Och lite oversized. I like it. Den här kostar $15. Jag säger inte priserna för jag tycker att det är ganska relevant. Jag tycker inte att det är spännande när jag kollar på hauls och vet priserna. Om det är något speciellt ni undrar vad de kostar så kan ni skriva en kommentar och fråga. Tänk på en massa svarta höga jeans som man kan klä upp det med klackar. Eller så har man den massa här. Och så är den basic. Love it. Sen har jag faktiskt bara Sephora för att visa er. Jag köpte verkligen inte mycket alls. Vi var så kort tid i New York. Vi var där i 2,5 dag. Och vi hade... inte ens en halv dag på oss att shoppa. Jag kan länka vloggen i min beskrivning från New York. Så om ni vill gå och se den och se vad vi gjorde så check it out. På tal om min födelsedag så fick jag faktiskt en birthday gift på Sephora. Det är en dagkräm och ett serum. Tack Sephora! Sen fick jag också ett test på en concealer från It Cosmetics. Och det är deras Color Correcting Full Coverage Concealer i färgen medium. Kan vara spännande att testa. Jag har hört bra om It Cosmetics men jag har aldrig testat någonting. Därifrån. Om ni följer beauty gurus på YouTube så har ni garanterat hört om den här. Det är Brazilian Bum Bum Cream. Jamie Genevieve made me buy this.
Hon har pratat om den här så mycket, jag dör för Jamie. När jag gick förbi den här på Sephora så kände jag bara yes, I need this. Så om det här inte är bra, så Jamie skyllde mig $45. I mean 45! What? Who am I? It better be good. Jag kan inte öppna den. Oh damn, den här luktar gott. Åh, oh, den luktar så så gott. Men jag vet, det är ridiculous. Påminn mig aldrig igen att jag har köpt en hudkräm för 400 spänn. Usch, vem är jag? Vi glömmer det. Okej, okay? Vi pratar aldrig om det igen. Background story, så att ni inte tror att jag har gått och blivit en bougie ass bitch. I am a bougie ass bitch. Det här skulle inte hända. Jag skulle inte gå lös på Dior på det här sättet. Så här är storyn. Jag skulle köpa Dior's Forever Foundation för att Jaclyn Hill made me do this. Hon har pratat om den så sjukt mycket, so I had to snatch it. Jag fick hjälp att bli color matchad på Sephora av en tjej som jobbade på Dior. Och då frågade jag henne, är det värt att köpa primern som hör till? Såklart så säger hon ja, för att she wants to sell me stuff. Jag är så lättflörtad, framförallt i USA, för där är folk så här: oh my god, hi love, I love your highlight, do you wanna buy really expensive shit that you really don't need? Ah, ja? Take my wallet! Jag har ingen självdisciplin. Jag bara, ja, absolut, det är klart jag ska ha det. Okej, okay, back to the story. Så jag skulle alltså köpa foundationen och primern. Går och betalar, hon ger det till mig så här. Here you are, now you're poor. Kommer hem, plockar upp alla grejer, kollar på vad hon har gett mig. It's a powder. What? I did not ask for this. Köpte jag alltså ett löspuder för 500 spänn. Va? Jag skulle ju ha kollat det, my fault. Men jag tänkte ju verkligen att hon gav mig det jag skulle ha. Så jag gick och köpte primern också. Och när jag köpte den här sen så sa hon att this is the best primer in the world. Men vad ska hon säga, den suger. So, this better be good. Alltså, om inte mitt ansikte ser ut som en babyrumpa när jag använder de här produkterna, I'll be mad. A, at Jaclyn. B, at the girl at Sephora. C, at the other girl at Sephora. Ja, men vad bra att jag köpte till löspuder. För att man behöver ju så många. Det här är också Jaclyn Hill som har fått mig att köpa det här. Jag skulle ju bara kunna göra en video. Jaclyn made me buy this. Jeffrey made me buy this. Nikki Tutorials made me buy this. Cover FX Perfect Setting Powder i färgen Translucent Light. Jaclyn använder det här, hennes hud ser ut som en dröm. Jag vill ha Jaclyns hud på mitt ansikte. Så jag köpte det. Köpte också ett matchstick från Fenty Beauty. Jag gjorde precis en video, filmade precis en video när jag gjorde den här looken. Så om ni vill se Get Ready With Me när jag gör den här looken, it will be up on my channel soon. Jag glömde att jag hade köpt den här också. För att jag satt och kollade på så många Fenty Beauty reviews och såg den här och jag var tvungen att köpa den. Det är i färgen Trippin'. Och det är en peach, goldy peach. Och jag tänker att den här kommer vara en dröm att ha som ögonskugga. Som en bas till en ögonskugga. Jag är besatt av Fenty Beauty Snatchstick, så jag är bara glad att jag köpte det här också. Och jag funderar på att göra en sminkvideo med den här också. Och göra någon slags peachy, goldy look. Vill ni se det? Tumma upp den här videon i så fall. Den här eyelinern har jag ögat så länge från Marc Jacobs. Det är Marc Jacobs Highliner i färgen Whirl. Heter den Whirl eller Pool? Den heter Whirl Pool. Jag vet inte varför den har två namn. Det kan inte bli en mer perfekt turkos eyeliner. Den här ska tydligen sitta like crazy, så jag är väldigt taggad på att använda den. Och när jag gjorde en turkos look med min Jaclyn Hill palett så var det många som tyckte att jag passade i turkos. Så jag kanske gör en till turkos look och använder den här. Sist ut så har jag köpt ett glimmer veil från Kat Von D. Och det är ett liquid lipstick, fast it's shimmery. Jag tänker att det är någonting man kan lägga antingen över läppstift eller under gloss. Oh my god, this is so pretty. Oh, I can't. Oh my god, tänk att göra en look med trippen och den här på läpparna. Oh my god, ja! Yeah. I mean, come on. Hon har kommit ut med så många balla färger, men jag köpte Thunderstruck. Det var det jag köpte i New York. That's it for this video, I hope you guys liked it. And until I make another one, you guys take care. Peace out. Sara har skickat mig en länk till en video.
ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i hundrade år. Okay, first of all, let me just tell you, we gonna celebrate your birthday like you deserve. Jag har lite överraskningar som kommer komma under dagens gång. Och som vanligt så är det en överraskning. Men som du sa alldeles nyss på Snapchat, du litar på mig 110%. Och det är bra. För det är ingenting du behöver oroa dig över. Du kan lita på mig. First of all, eller det kanske var first of all, men second of all, thank you for being in my life. Jag kan verkligen inte se ett liv för Sara Sondberg utan Auntie Lizzo. Det går inte. Det finns inte på världskartan. Och jag är så fruktansvärt glad att vi har lärt känna varandra och att vi har kommit varandra så himla nära. Och alltså, jag skojar inte när jag anser dig vara en av mina absolut bästa vänner. Jag känner verkligen att på så kort tid att jag kan säga vad som helst till dig. Alltså Sara, jag är så glad att vi inte kom på det här innan jag började filma.